Hej, jag blev tillfrågad av Eva-Lill att hålla en väldigt kort liten genomgång av vårt nya projekt IoT Lab SMF på datavetenskap här på Linnéuniversitetet. Vem är jag? Jag heter Fredrik Ahlgren, är projektledare för det här projektet och är också lektor på datavetenskap. Håller framförallt på med IoT på universitetet och då skulle jag säga då tillämpad IoT. Jag har inte allt för mycket tid att berätta om exakt vad detta är för någonting, så att jag kommer gärna prata mer om det. Men jag tänkte nämna lite om projektet i sin helhet. Och vi är då, detta är ett projekt som är finansierat till hälften av Europeiska regionala utvecklingsfonden via Tillväxtverket. Vi gör detta också tillsammans med Region Kalmar län och jag får flytta mig, Region Kronoberg. Och även har vi med oss Kalmar Energi och Växnet. Och dessa är då det som finansierar projektet. Vad kommer vi göra i projektet? Jo, hela målet med projektet är att stärka konkurrenskraft för små och medelstora företag inom den här stora Linné-regionen, vilket då är Kronoberg och Kalmar län. Så vi har en stor region. Och det handlar om att stärka med lösningar, nya digitaliseringslösningar, just främst med IoT-teknik då. Och det vi, våra mål i projektet är att vi då ska uppnå ett utvecklat IoT-ekosystem. Och vi kommer, målet är då att vi ska ha mer kunskap och praktiska möjligheter att experimentera och implementera den här tekniken. Vi bygger ett labb just nu, nu heter projektet IoT-labb, men vi bygger ett labb här nu på Linnéuniversitetet som är just fokuserat på IoT. Så vi ska initiera nya IoT-projekt tillsammans med företag. Vi kommer bedriva en kunskapshöjande verksamhet också i form av workshops och föreläsningar. Vi har vårt labb då, vårt testlabb då. Och det är förstås bra om också vi har ökat kunskapen. Det blir väl ett av de här resultatmålen som kommer vara ett utfall av det. Vad vi kommer göra i projektet, det här är ju egentligen den här göra-biten som är väldigt viktig då. Vi bedriver då inspirationsföreläsningar och en inspirationsföreläsning är en föreläsning som är mellan 30-60 minuter som visar egentligen vad kan tekniken användas till, vad kan ni använda den till och vilka möjligheter skulle detta kunna ge eran verksamhet. Och en inspirationsföreläsning är väldigt öppen. Behöver inte träffa de som är speciellt intresserade av tekniken, utan det kan vara att man är nyfiken på vad det kan vara. Vi har också en hel serie av kunskapshöjande föreläsningar som vi kör varje månad i samband med våra Open Lab Days. Och där vi kommer dyka ner inom specifika områden då av delar av tekniken. Och i den här kunskapshöjande verksamheten så bedriver vi också workshops där vi kommer ut till företag och håller på med lite mikrodatorer, lite prylar helt enkelt. Vi tar med oss ett helt gäng med olika hårdvaruprylar, IoT-prylar och hjälper de som är intresserade att koppla upp dessa. Och dessa kan vi förstås anpassa. Vi är ju då faktiskt rätt många personer med i projektet. Det är 4 stycken heltidsanställda nya personer som jobbar i projektet. 2 stycken forskningsingenjörer och 2 stycken postdocs. Utöver detta så är vi ett helt gäng forskare från Linnéuniversitetet. Så totalt sett så är vi ett 15-tal personer involverade i projektet. Vi jobbar också med affärsmodeller och vi har bland annat då John Jinsson från Ekonomihögskolan som kommer titta på digitaliseringen och hur att bygga affär med IoT. Och test och utveckling ska vi inte glömma, att vi kommer alltså titta och hjälpa företag med själva utvecklingsbiten som en sorts gratis konsultstöd där vi labbar oss fram. Och vi har en plan framåt här nu. Vi ska genomföra åtminstone 20 stycken inspirationsföreläsningar. Vi är på god väg att bocka av dessa.
Och dessa kommer vi göra så tidigt som möjligt, för det blir en väldigt tidig ingång i våran process då. Sen fördjupande föreläsningar, Open Lab Days och workshops. Så det här är ju en plan framåt då. Tänkte visa lite grann ifrån våran projektsida, och ni hittar den på vårat eller nu webb. Ni söker på IoT Lab SMF och där hittar ni också all information för hur ni kontaktar mig och mina kollegor i projektet då. Det kan vara bra att hålla koll här, och till exempel redan nu på fredag så har vi ett seminarium om digitaliserat vatten, och ni får gärna komma och titta på Linné Live här nu redan nu på torsdag. Det var en mycket kort genomgång av vårat projekt. Ja, tack för att ni tog er tid att titta där.